allsammans, välkomna än en gång till en ny video på kanalen. Idag hörni tänkte jag dela med mig av en riktigt rolig video, nämligen en världsrekordsvideo, men inte vanliga människor utan djur. Alltså de här djuren är häpnadsväckande. Ny på kanalen, första gången ni ser mitt face och bara yay. Alltså den här kanalen är så jäkla grym. Då kan ni trycka på prenumerera och den lilla ringklockan här. Då får ni alltså notifikationer när nya videos kommer upp här på kanalen. Innan jag drar igång dagens video vill jag be er att följa mig på Instagram. Valin Lea heter jag där. Jag har just avslutat en AirPods tävling och det kommer komma många fler, så missa inte det. Och innan vi drar igång, som sagt, då är ju det dags att svara på en dagens fråga. Kasper Karlsson ställer dagens fråga. Har jag något smeknamn? Alltså det är en bra fråga hörni, för att det har jag inte. Och nu vill jag jättegärna höra, vad tycker ni att jag ska ha för smeknamn? Alltså jag har redan ett så kort namn, Lea, och jag var så avundsjuk när jag var liten på alla mina kompisar som hade smeknamn. Men jag fick aldrig något. Man säger väl det, kärt barn har många namn. Ja. Nej, men kommentera, har du några idéer på ett riktigt ballt smeknamn så kommentera det nere i kommentarsfältet. Jag har hört Li, Lollo och... ja, det. Så att kommentera era förslag så kanske jag får mig ett nytt smeknamn. Nu kör vi igång med dagens video. Första världsrekordhållare är hunden Freddy. Freddy är inte som alla andra hundar. Han kommer nämligen från England. Det är inte det som är det unika med honom. Men han kommer från England och han har världsrekord i att vara världens längsta hund. Alltså den här hunden är så galet lång. Alltså när han står på bakbenen så mäter han 2 meter och 31 centimeter i höjd. Alltså det är längre än vad basketspelare är. Förstår ni hur lång den här hunden är? Den väger över 100 kilo och käkar mat, alltså mängder. Hans ägare Clarice säger det att hon spenderar cirka drygt 1200 spänn i veckan på mat till hunden. Och hans favoritmat är rostad kyckling och jordnötssmörsmackor med jordnötssmör på. Ja. I alla fall så att den här hunden äter i mängder och hon berättade att ja, nu Freddy har förstört många soffor genom året på grund av hans storlek, hans tyngd och hans massiva kropp. Förstår ni? 2 meter och 31 centimeter. Där kan vi snacka bodyguard. Benny the Bunny. Det är en kanin som bor just nu i LA, lever det glassiga livet. För vet ni varför han gör det? Det är en kanin som är otroligt unik. Han har många hobbies, bland annat att måla. Alltså han målar allt möjligt, både påskägg och vanliga tavlor och ja, diverse saker. Han gillar att måla, som sagt. Han gillar att styla hår. Kaninen gillar att styla hår. Kamma och styla hår. Alltså det är helt sjukt. Men hans största passion, det är basketspelandet. Han älskar att dunka basketbollar i korgen. Alltså gjorda för kaniner. Han har världsrekord i att dunka flest basketbollar i basketkorgen på en minut. Alltså den här kaninen, det är ingen vanlig kanin. Han är världskänd. Det finns en YouTube-kanal speciellt för den här kaninen. Alltså han har Facebooks page. Alltså det är flera miljoner människor som följer den här kaninens liv. Det är helt galet och alltså hans mest sedda video på YouTube har över 20 miljoner visningar. Da! Man skulle inte ha blivit en YouTuber-människa utan en kanin-YouTuber. Alltså... wow. Jag tänkte att ni ska få träffa Beanie the Bunny i ett eget litet klipp från Guinness World Records egna YouTube-kanal. Så får ni se när han spelar lite basket. Durham från North Carolina i USA lämnar sina vänner bakom för sig. Alltså det här är, alltså ni kanske undrar bara, vem är det här? Det är en sköldpadda. Det är en sköldpadda och ni vet ju säkert, eller känner säkert till att sköldpaddor är kanske inte det snabbaste djuret. Ganska sega. Men den här One Durham, han har världsrekord.
i att vara världens snabbaste sköldpadda. Och jag känner så här, hur, alltså finner man ut det? Känns lite konstigt. I alla fall, de såg väl honom och bara, gud vilken snabb sköldpadda, han ska vi testa och se om han är världens snabbaste. I alla fall, den här sköldpaddan, om man får 100 meters, en 100 meters sträcka som han ska gå på, så tar det honom 6 minuter. Jämför man den tiden med en vanlig sköldpaddas tid, så tar en vanlig sköldpadda 12 minuter på 100 meter. Det vill säga den här sköldpaddan har alltså en gång som är dubbelt. Och nu snackar vi helt dubbelt så snabb som en vanlig sköldpadda. Förstår ni? Det är inte illa. Brucci, det är en Boston terrier. Den här terriern är väldigt unik. Alltså han lever med sin ägare Victoria och han har ett världsrekord. Brucci har nämligen världens största hundögon. Alltså när de har mätat hans ögon så är det nästan 3 cm. Och för att vara exakt var det 28 mm. Och ja, han har så världsrekord av världens största ögon. Han bor med sin matte Victoria och sin Boston terrier kompis Tobby. Men Tobby har inte alls lika stora ögon. Men kolla på bilderna, ser det inte lite sjukt ut? Ganska coolt, alltså va? Hur kom de på? Jag undrar om vi ska se om den här har världens största ögon. Ja, det hade han i alla fall. Alltså nu ska ni få höra typ en grotesk punkt. Det är nämligen Lurk. Lurk är en tjur som har världens största tjurhorn. Alltså det ser så ofattbart ut, de här bilderna som ni kommer få se nu. Alltså den här tjuren, alltså hornen, alltså det känns så här redigerat. Det känns så här, hur är det här möjligt att de har vuxit och blivit så här stora? Nu ska ni få höra måtten. De här tjurens horn har en omkrets, alltså runt om, tar man ett måttband och liksom trär på runt, så blir det 94 cm. Och det är nästan en meter i omkrets. Alltså förstår ni hur stort är det? Hur är det här möjligt ens? Alltså tjuren är så himla söt, men alltså det blir som så här, ja jag vet inte, det blir fel i hjärnan av att se det här. I alla fall så kan ni förstå att ha så här tunga horn. Förstår ni så framtungt det måste bli? Alltså hur kan man röra sig? Hur, alltså, det är nästan plågeri att ha så här stora. Men ja, ägarna har sagt att de kommer aldrig att kapa eller förminska och göra en skönhetsoperation för att minska hornen. Nej, men alltså de kommer aldrig röra hornen. Alltså nu kommer vi få se på söthetsgraden. Alltså det är Tummelina som föddes 2001. Och det här, det är en unik varelse. En mini häst. Alltså världens minsta häst. Alltså världsrekord att vara världens minsta häst. Och den här hästen väger 26 kilo och mankhöjd på 43 cm. Alltså det är inte ens en halv meter. Nu ska ni se på bilderna här. Jämför nu här världens största, alltså högsta, en av de högsta höjderna på hästarna jämfört med Tummelina. Alltså hon ser ut som en liten hund. På tal om hundar, alltså hon är typ mindre än en hund. Speciellt den första punkten i den här videon, alltså den som var störst. Vad var den hette? Ja men den där hunden från England, ni vet ja. I alla fall, så alltså den här hästen är så söt. Alltså gud, man går och lägger sig i sängen och så kom hästen. Det är så här, det känns abnormal. Alltså det känns så sjukt. Ja, men gullig var det i alla fall. Augie är en golden retriever, en hund som har världsrekord i att ha flest tennisbollar, fullstora tennisbollar i munnen på en och samma gång. Det är så här, vem? Va? Hur kom det fram till det här? Alltså den här hunden får alltså in 5 stycken tennisbollar fullstora. Alltså jag får in kanske en. Hur är det ens möjligt att få in 5? Och jag tänkte så här, hur kom de fram till det här? Alltså vadå, de var ute och kastade i parken och så bara plockade en bås och bara wow, där har vi ett världsrekord. Nej, alltså hur gick det till? Jag kan inte riktigt få upp bilder kring. Det kanske var så att det var i parken och bara yeah, you got it. Nej, helt otroligt. De här bilderna ser riktigt balla ut i alla fall. En annan hund med en riktigt grym talang, det är Neo från England. Han har ett världsrekord i att hoppa slalom, alltså hoppa genom ringar slalom. Och alltså 10 stycken ringar på snabbast tid. Och genom de här 10 stycken ringarna hoppade han på 8,58 sekunder. Alltså snabbast i världen, det finns ingen annan hund som har klarat det snabbare. Det är ganska snabbt liksom, tjuff, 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 tjuff. Det är ju ändå en talang bara att kunna hoppa och göra det på så kort tid. Det är liksom mindre än en sekund per ring. Ja, det kan man kalla talang och ett välförtjänt världsrekord. Silver Mane namn, nät,
Ja, det är namnet på en katt som håller ett världsrekord. Den här katten har en unik kropp. Nämligen väldigt, väldigt glamorös svans. Alltså den här svansen, den är inte att leka med utan det är världens längsta. Och den uppnår hela 44,66 cm. Nästan en halv meter lång svans på katten. Alltså hur otroligt är inte det? Det ser ut som att man verkligen får... Men en grace, en speciell stolthet med sån här lång och vacker, välkammad svans. Ja, hur att, eller att det är möjligt att den kan bli så lång. En halv meter nästan, tänk att bara snosa runt med den där snosa, som mina ordval. Hörrni, vi har kommit till den sista punkten av dem alla. Och det är Otto. Otto från Peru. Och det är en engelsk bulldog som håller ett världsrekord. Alltså jag vill bara krama den här massiva bulldoggen. Den är så söt. I alla fall, det han har världsrekord i, det är att skata. Ja, ni hörde rätt. Hunden skatar. Men det är inte nog med det att han bara skatar på ett bra sätt. Hunden skatar under människotunnlar. Alltså människor står med benen isär. Och så åker då den här bulldoggen igenom. Så att det blir som en människotunnel. Hela 30 stycken människoben åker han under. Eller ben, vad ska man säga? Under människokroppar. Så åker han under i den här människotunneln. Det finns ingen annan hund i världen som har gjort det här. Och han alltså är grym på det han gör. Och vilka, alltså jag ska lägga in ett klipp så ni själva får se hur grym han är. Alltså Otto har en stabilitet och en kontroll på brädan som kallas för duga. Nej men allvarligt talat, alltså han är grym. Och det här klippet kommer ifrån Guinness egna World Record YouTube channel. Så kolla in där och fokusera nu på hur stabil han är. Inte den här hunden, alltså så söt. Så där hörni, det var alltså mina 10 stycken världsrekord för idag. Jag hoppas ni gillar dagens video. Glöm inte att tumma upp för att bli superduper glad. Och kommentera om ni vill ha en del 2. För det finns otroligt mycket världsrekord gjorda utav djur där ute. Tusen tack för att ni tittar. Kommentera gärna vad ni vill se här framöver. Förslag på videos här ni vill ha. Eran önskan är min lag. Så kommentera det nere i kommentarsfältet. Och alltså det är, vad är det för dag idag? Tisdag idag. Och där blir typ lite som livesändning för att den här videon kommer upp ikväll. Ta hand om er och behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Så ses vi imorgon igen med en riktigt intressant och lärorik video som ni inte vill missa. Ha det bäst, ta hand om er. Hej då. Nej, nu glömde jag. Puss.